Hi everyone and welcome to Sångshyttan Art and me, Annika Göran Rodell, and my vlog about artful leadership for change. If you need subtitles, you can press the bottom and find subtitles on English. And today we are back with conversations in the blue sofa, together with me and my mother, Gerd Göran, artist 103 years old. Jag är inne i lite projekt nu med någonting som kallas för biomimicry. Som handlar om att härma naturen för att skapa nya lösningar. Att man verkligen ser på naturen, för naturen är så smart. Och att vi kan lära oss mycket av den. Och så hörde jag om maskrosen. En växt som liksom banar vägen för andra växter. När det är lite, alltså den kan verkligen växa var som helst för att skapa liksom en miljö för växt, för andra växter också. Ja. Den kan ju till och med växa upp genom en trottoar. Genom asfalt. Ja, genom asfalt. Ja. Och då tänkte jag på dig. Som jag har målat maskrosor. Jag älskar att måla. Och här i Sångshyttan frodades de. Och då slogs inte ängarna så mycket. Utan Niklas gick och tog med lien lite vägar som vi kunde använda. Men sen, och jag älskade de med maskrosen. Jag har målat dem när de kommer och slår ihop. När solen går ner då slår de ihop också. Och då de har ett utseende då med. Och sen när de blommar ut i sina vita bollar. Hur många. Och fast maskrosor, det har ju inte varit någon älskad blomma. Men alla har velat ha mina maskrostavlor. Och jag kommer ihåg, Schenkmanis var ju en radioman som pratade om natur. Och jag vet en gång när han sa, det finns någon som målar bara maskrosor. Och då tänkte han på mig för att han var ju från Värmland och jag ställde ljud på museet där. För det är ju någonting som väldigt många människor... Går du ut på nätet och tittar så står det jättemycket om hur du ska utrota maskrosen. Hur du ska göra slut på den liksom. Gärna gå långt ner med knivar i jorden så man får hela roten. Och gifter och... Ja. Och jag vet ju, jag kommer ihåg det här när det var maskrosor överallt på gården liksom. Och nu har ju vi också gjort så att när... Nu slår inte vi med lie längre. Det är lite arbetsamt. Ja, det är nya tider. Så vi har faktiskt en gräsklippare för att hålla lite fritt precis runt husen. Men på våren så släpper vi upp de där, eller på försommaren. De där fantastiska gula blommorna. Ja, det lyser om dem. De är viktiga för alla bin och alla andra pollinerare med all sin nektar. Så de är ju viktiga för ekosystemet här på Sångshyttan. Och vi går ut och tar de första salladsbladen när maskrosbladen kommer. Och likadant är det med säljen. Sälj är ju jätteviktigt att ha på gården för att när våra bin ska ut och flyga första gången och humlorna så är det säljen som är så viktig. Det är den första, ja. Så jag tänker att du har verkligen varit in och målat de här viktiga och jag växterna. Hade en sälj. Ja, det var en guldgruva för mig. Varje år så började den tidigt. Och under den säljen där kom de första blåsipporna och guldvivor, alltså. Och det var en sån rikedom. Och jag vet att det var det vackert väder och fick man verkligen passa på. För annars så dröjde det ett helt år till nästa gång. Kommer du ihåg surret då i träden? Ja. Och det var som ett form på... roten kom fram lite och det var som ett hjärtform på. Och den var alltid med det där hjärtat.
I dina bilder? Ja, för att det var så noga. Men det var så tydlig den där hjärtformen. Och tänk att en höstdag så går jag ut och säljen var fallen. Låg på marken. Jag grät när jag fick se detta. Men då förstod jag att den hade haft var liksom en stenhög under. Men då hade rötterna hittat ner emellan där. Och det kanske var, den ville ha lite metall där i gruset och stenarna. Så den hade mått bra. Men den hade en alldeles särskild färg. Som jag inte har sett förut. Så den kanske var för att den stod där i sin sten. Ja, det kan det mycket väl vara. Ja. Men det var också fallet för den. Men jag tänker att du på något vis har varit i symbios med de här viktiga växterna och naturens skiftningar och i ditt konstnärskap. Ja, det var det som var mina bilder och som var min inspiration. Och jag hade det alldeles utanför på så många vis. Men när du har stått där och verkligen varit helt inkapslad i ditt skapande med naturen. Ja, jag har varit i clinch med naturen och få den på min duk. Så du har ju fört ut eller in naturen i människors vardagsrum. Jag tycker att det låter fint. Ja. Vad fina ord att höra det. Härligt, men då stoppar vi där nu då. Ja. Så får vi se var vi hamnar nästa vecka. Jag blir så varm inom mig när jag får alla de här tankarna. Vad härligt. Genom åren. Ja. Okay. Thank you for listening to us and we hope to see you next week. Bye. Bye.